Ja, ni hörde säkert segervrålet från Kalle Bergman. Han avslutar sin kvalmatch här i andra omgången med ett service och är klar för kvalfinal under måndagen. Och vinner han där också, då är han klar för den riktiga tävlingen så att säga. Det är så att allt folk har tagit sig ner här till de nedre banorna, bana 2 som Kalle spelar på. För det är bara kval idag, det är lite av en mellandag här i Båstad under söndagen. Nu ska vi träffa Kalle och höra lite vad den här segern betyder för honom. Ja, det är andra gången jag är i kvalfinal, det är roligt. Denna gången har jag slått två bra spelare, förra gången så gjorde jag en liten halvdan match och nu visar jag verkligen att jag förtjänar min plats här. Jag slår en bra kille, han är sidad och han har slått bra spelare, så det är roligt att få visa att man kan spela riktigt bra tennis. För oss som står på läktaren, vi svettas ymnigt bara av att stå där i solen. Hur är det att spela i 35 grader värme? Det är väldigt blött. Igår tappade jag racket för att jag var så blöt om handen. Men det är också en del. Det gäller att klara av förhållandena, värmen, vind och allting. Så det är skönt att kunna visa att man klarar det också. Ja, en som också hemskt gärna vill in i huvudturneringen, det är Ervin Eskovic. Han spelade också här innan Kalle Bergman på samma bana här och vann sin match. Och också klar för kvalfinal under måndagen. Två helsingborgare, ja. Ervin har ju flyttat till Stockholm, men vi kallar dem helsingborgare ändå. Kan alltså ta sig in i huvudturneringen. Det vore något. Nu ska vi träffa Ervin Eskovic. Jo, alltså, det skulle vara väldigt kul att få spela kvala in för första gången. Jag har tidigare fått VC och sådär. Aldrig kvalat in. Jag var i kvalfinal förra året och året innan var jag i andra omgången. Jag slog väl andra i första. Men det skulle vara väldigt kul att en gång liksom kvala in själv och ta mig dit själv på egen hand. Vad betyder Båstad för dig annars? Båstad känns som det här i Skåne. Jag har spelat många gånger här så känns det väldigt så här, hemma. Nu när jag bor i Stockholm, men jag känner verkligen när jag kommer hem i Skåne att det känns hemma. Det är väldigt kul att spela på hemmaplan tycker jag.